allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag. Idag har jag tänkt att äntligen visa er min sminkkollektion. Anledningen till att den har blivit så försenad är för att jag har varit så missnöjd med förvaringen. Det har verkligen varit ett stort jäkla kaos här inne. Och till slut så kom vi fram till att vi bygger en egen möbel för att vi ska få plats med allting, eller för att jag ska få plats med allting. Den är 99,9% klar. Ni ser här, borde det vara en hylla till som vi helt enkelt glömde sätta dit. Så att det ska finnas en sån här back till och så ska det finnas en hylla under där. Jag tänker att skitsamma, jag visar er det här ändå. De här akryllådorna har jag gjort själv och det är absolut ingenting jag rekommenderar. Det var både dyrt och extremt jobbigt. En överblick över min sminkkollektion tänkte att vi skulle göra. Och det är den här möbeln som är till vänster direkt när man kommer in i vårt sovrum. Sen har jag kvar 3 stycken hyllor. Högst upp har jag nagellacken, jag har parfymer nedstoppade, lite skor. På andra hyllan så har jag 2 stycken lådor smockfyllda med tävlingsprodukter. Jag har en låda bara med extensions. Sen har jag även 2 stycken lådor fyllda med nya produkter som jag får i pressutskick för att jag ska kunna hålla isär dem från det jag har köpt själv. Och jag har även en låda som är helt överfull med nya produkter som jag har köpt själv. Jag har även valt att lägga 2 lådor med kameratillbehör och sladdar för att det inte ska bli katastrof och kaos. Och sen har jag en lite överflödig hylla med blomma, smyckeskrin, lite Dior folders. Sen har jag även ett skrivbord, jag tror att det är från Malm. Där i har jag mascaror, eyeliners, ögonbrynsprodukter och sånt. Uppe på sminkbordet har jag ögonpennor och jag har alla mina penslar och beautyblenders. Ja. Det är liksom en överblick av min sminkkollektion. Jag tänkte visa lite snabbt vad jag har här uppe. Det här är bara Isadoras läppprodukter. Det är Twist Up Matte Lips. De där. Och sen är det deras Sculpting Lip Desire Lipstick. Så är det även deras nya, de här lip creamsen. Sen har vi en liten halvdöd blomma där som jag försöker rädda. Och på andra sidan där borta har jag en marmorbricka med min Marc Jacobs Also Fresh Blush. Det var den jag hade på mitt bröllop. En av mina favoriter. Sen den nya Marc Jacobs Daisy Love. Som jag älskar. Den här lilla vita blomman. Och 5 stycken Marc Jacobs läppstift. Vi kommer börja med Liquid Lipsticks. Och som ni ser så har jag delat upp dem i Liquid Lipsticks rosa. Vi har nude. Här borta har jag röda och lila. Det är de 3 liksom nyanserna som jag har. Sen är det ju många som är korall och de är liksom korallrosa och korallröda. Men jag har delat upp dem så här så att det ska bli lite lättare att se. Jag har sjukt mycket Isadora Läpp Liquid Lipstick och jag har många favoriter. Den här färgen Cool Mauve är en av dem. Sen har jag ju även, den här är riktigt fin på, den heter Dolce Rose. Här har vi ännu lite mer Isadora. Jag vet ju att YSL har mitt hjärta när det kommer till liquid lipstick. Och de här 2 är de rosa färgerna. Jag har det nummer 7 och det nummer 23. De här är sjukt jäkla fina alltså. Och de sitter så extremt bra. Jag älskar spaten på de här och jag har ju visat dem väldigt många gånger så ni är säkert familiar med hur de ser ut. Det är ju som en jättelustig spatel på de här. Men man får så fina kanter. Älskar dem. Älskar även Kix egna liquid lipstick. De sitter gudomligt. Det här är färgen Lidlike och det är en limited edition färg. Men den här är typ 99,9% lik Your Lips But Better. Och det är min favoritfärg. Det här är också en produkt som inte så många pratar om ändå. Men den här är gudomligt jäkla bra. Det här är Lancome's Matte Shaker. Och själva toppen ser lite speciell ut, men den blir verkligen så himla fin på. Man får hållbarhet till 100 med det här. Och där är färgen 378. Sen har jag lagt in den där. Det här är deras Absolute Lacquer. Och det här är ju som ett liquid lipstick fast det blir glossigt. Det här har jag pratat mycket om nu under sommaren. NYX Soft Matte Lip Cream har jag väldigt många av i olika färger. De är dessvärre inte mina favoriter längre. För att de har en mossigare formula. Det är inte att de är dåliga eller att de har dålig kvalitet. Det var det att jag inte gillar en mosseformula. Jag vill att de ska vara lite mer vattniga. Men de är sjukt bra. De sitter väldigt, väldigt bra. Det är bara preferens när det kommer till formula. Jag har lite liquid lipstick från Anastasia. Och det här är färgerna Veronica, blush och det här är någon som heter Dazed som jag faktiskt inte har testat än. De här är bra. Blush är den gamla formulan som man får lite butthole lips av. Men de där 2 är de nya och där får man absolut inte nu butthole lips av. Jag har lite liquid lipstick från Chanel. Har nog faktiskt inte använt det här någon gång.
Jag vet inte riktigt varför jag köpte världens minsta förpackning. Den röda är väldigt bra som jag har testat. Här har vi lite från NYX. Och det är lite blandat här ser jag. Deras NYX Liquid Suede är jättebra de här. NYX Lingerie är inte min favorit. Men det är också bara formulan. Den här färgen blir jättefin på. Och NYX Powder Puff, det är som typ ett läppstift som kommer ut som ett puder. Superbra. Här är Your Lip Swooper. Det här är verkligen min absoluta favoritfärg of all time när det kommer till liquid lipstick. Den blir så jäkla fin på. Och den kommer från Kicks eget märke. Gräver vidare och här har vi lite lip paint och lip lacquer. Både matta och glossiga från L'Oreal. Den där är en av mina favoriter. Den heter Babe In. Den har jag haft med ganska mycket tutorials. Den är superbra. Två produkter från Dior som jag också älskar. Och det där är den här nya stainen. Och det här är deras... Med. Alltså det här blir mer som en... Det här känns som ett typ av vatten som man applicerar. Det är också en stain. Men den torkar ner matt. Och den där blir glossy. Jag älskar båda de här. Från Wet n Wild. Jag har dubbletter. Rebel Rose är min favorit. Tre stycken satin lips ifrån Colourpop. Och där har vi färgerna November, Alyssa och Lumiere 2. Älskar formulan på de här. Ännu mer. Från Isadora. Här har vi också en favorit. Den heter Vintage Pink. Och det är liquid lipstick. Och de, ni ser ju att det finns vissa metalliska. Och sen har de ju de vanliga matta. En till NYX Soft Matte Lip Cream. Tre små produkter ifrån... vad heter de här? Eller Splash. Sen har jag ett asbra liquid lipstick ifrån Milani. Jag har en av mina favoriter. Den har jag också pratat om. Den heter Lover. Det är Maybelline Superstay Matte Ink. I nummer 15 då som sagt. Asbra nödfärg. Och formulan är sjukt jäkla bra. Sen har jag den nya Ofra Pasadena som jag använde i min Åhléns video. Och ett ifrån Revlon. Jag har ett från Jordana och den där ifrån Revolution Pro. Okej, då går vi vidare till de nudefärgade läppstiften. Här har vi en liten oöppnad tatouage Couture Matte Stain ifrån YSL. Det här är nummer 16. Den här borde nog faktiskt ligga här i egentligen. Jo. Nu har vi samma här. Jag har sjukt mycket Isadora. Och vissa av de här är rosa. Det ser jag direkt. Men de har liksom slunkit med ner hit. Och även här har jag lite favoriter. Den där är superfin. Den heter Bare Cashmere. Sen den där som heter Sugar Brown. Också sjukt snygg på. Den där med Dusty Cedar. Jättefina. Två stycken liquid lipstick från Smashbox. Och Stepping Out är en av mina favoriter. Jag hade den i en... Jag har haft den i ganska många tutorials faktiskt. Det är en sjukt fin nude färg. Formulan på de här är amazing. Och de har ju metalliska som ni ser och de har även vanliga matta. Jag har flera ganska mycket röda såna här. Och alltså de sitter så sjukt jäkla bra. Min favorit från Kicks i färgen Perfect Nude. Den är ganska mycket ljusare än vad Your Lips Put Better är. Men den är sjukt fin, lite mer persikobaserad. Här har vi lite mer Anastasia. Och här har vi en ganska ljus färg, den heter Pure Hollywood. Sen har vi de färgerna Bittersweet och Hudson. Mer NYX Lip Lingerie. Mer NYX Liquid Suede. Och som ni ser så är det här metallisk finish på de här. De blir sjukt fina på faktiskt. De blir som matta liquid lipstick fast de blir mer metalliska. Och ashäftig finish, sitter skitbra. Jag har ett Jeffree Star Liquid Lipstick. Den här färgen är inte min favorit. Han blir väldigt, väldigt ljus. En annan favorit från Boxom. Det här är deras Wildly Whipped Top Matte Lip Cream i färgen Nudist. Och jag älskar den här. Alltså den här sjukt jäkla snygg. Och det roliga är att han är också asljus. Och nu ser jag att han ser precis ut som Jeffree Star typ. Men jag älskar den här. Här har jag massor ifrån Colourpop. Och det är bland annat två stycken satin lip. Och det är färgerna Aquarius och Point Zero. Sen har jag Aquarius 2 som en ultra matte lip. Och sen har jag de här, för de här får inte plats i själva lipstiftlådorna. Och det här är ju lippisticks. Och jag älskar formulan i de här. Förutom de som heter Matte X, för de blir väldigt, väldigt torra. Sjukt fint liquid lipstick från Maybelline. Det här är färgen Loyalist. Det är också ett väldigt ljust nudfärgat, men den här...
Alltså han blir så sjukt jäkla nice. Kat Von D i färgen Ludwig. Jag älskar formulan på de här. Men jag vill inte köpa mer Kat Von D eftersom hon... Hela den här grejen med vaccination. Jag tycker att det är bara idioter som inte vaccinerar sina barn. Den här har jag visat er för. Och det här är Max Retro Matte Liquid Lipstick i färgen. Vad heter han nu då? So Me. Och han är väldigt fin. Men han är ju väldigt mycket mörkare än vad den ser ut i förpackningen. Jag vet inte om ni ser. Men så, ja, så det var bara det. Sjukt bra formula, jag har flera av dem där. Lite från det svenska märket Nevin Cosmetics. Sjukt bra. Det är oöppnat från Kiss Professional. Lite mer från Wet n Wild. Ja, jag har typ lite random grejer här i. En till lip lacquer ifrån L'Oreal. Och lite från LA Splash. Serenity från Gerard Cosmetics. Ett matte metallic liquid lipstick ifrån Isadora. Och lite mini från Kat Von D. Och en mini från Bare Minerals och en mini från Tarte. Nu går vi vidare till den läppstiftslådan med rött och lila. Och här i hittar vi ju den här typen av färger från Isadora. Det här är bara metallic liquid lipstick. Jättehäftiga. Här har vi ännu mera. Alltså perfekt, perfekt höstfärg kan jag säga att de där två är. Och det här är färgerna Plum Punch och Brownberry. Det här är ju verkligen också en Josefär tycker jag. Och det är Orange Pop. Alltså en väldigt liksom varm röd färg. Jag älskar även den där. Jag har massa olika liquid lipstick ifrån Colourpop. Och den här är ju jättefin. Här har vi också, det här är två stycken satin lipstick. Och de heter Hutch. Och ska vi se London Fog. Och den där är också sjukt fin nu till hösten. Nu har jag massa lipsticks. Och den här som heter Lumiere, den är väldigt lila. Så det är därför den ligger där i. Men annars är det mest bara röda. Här har jag lite mer lip paint. Både de, alla de där tre matta från L'Oreal. Den här är sjukt fin. Och det är färgen 204. Sen den där är faktiskt riktigt härlig. Och den heter Nudist. Två mina favoritformulas. Vi har färgen Pioneer nummer 20 och Visionary. De här två... Amazing. Det här är Bright Future och sen även Orange Soda ifrån Kix. Nej, jag dör inombords för de här färgerna. De är så jäkla fina. Sen kommer vi till ett par av mina favoriter of all time, om man inte räknar med YSL. Det är Smashbox, Vino Noir, vi har Misconduct, Thrill Seeker och Baus. Och alltså nej, på riktigt. De här färgerna är så sjukt jäkla fina. Du har Bow som är en mer neutral röd för dig som liksom inte vill ha varm eller kall. Du har Thrill Seeker som är varm. Du har en asfin höstfärg. Och också en metallisk. Älskar de här. De här 20% rabatt på Kicks för tillfället. Jag vet inte riktigt vart alla mina YSL har tagit vägen. Men jag ska se om jag kan swatcha dem. Jag har köpt lite nya så det kan vara där de kan lägga i en annan låda. Det här är nummer ett i alla fall. Och det här är den orange-röda. Använder den här massor i olika tutorials. Älskar den här. Tänkte att jag skulle beta av lite NYX här. Samtidigt. Jag har ganska mycket NYX Soft Matte Lip Cream här. Och den här är faktiskt jättefin på. Även den där. Den där är också sjukt fin. Det är nummer 21, 22 och 10. Och den är helt oöppnad. Det är nummer 20 och nummer 01. De där är också fina på. Men är det någonting ni ska investera era pengar i. Om det kommer till NYX så är det de där. Så jäkla sjukt fina. Liquid Sweden. Alltså nej. På riktigt. Se om vi kan lägga den där. Amazing. Höstfärg. Alltså så sjukt fin. Verkligen där blodröda. En lite varmare rödar. Ni vet ju att jag älskar dem. Här är färgerna Cherry Skies och Kitten Heels. Två lite lilare liquid lipstick från Kix. Och det är färgerna Purple Spell. Och det där är en limited edition. Den finns väl inte kvar längre. Här har vi lite en av mina favoriter. Eller två av mina favoriter från Anastasia. Det här är dock den gamla formulan. Jag önskar att de här fanns i den nya. Men det är färgerna Spicy och Electric Coral. De är skitfina. Mer från Nevin Cosmetics. Den där är amazing. Och det här är färgen Candy Apple. Här har vi den andra MAC Retro Matte Liquid Lipstick i färgen Fashion Legacy. Och den här är sjukt jäkla nice. Det här är en ganska varm röd. Och formulan är sjukt bra. Här har vi den andra Chanel. Samma sak här, jag fattar inte varför jag köpte den här lilla, lilla tuben. Men den här röda är väldigt, väldigt fin. Sen har jag ju den här som har varit en av mina favoriter under sommaren. Och det är Lancôme's
Labsolu Lacquer i färgen Be Happy. Vi ser lite random, vi har en till Powder Puff. De är sjukt äckla bra. Jag har lite mer Lip Paint Matte, den är också jättefin. Nu till vintern och hösten. Mer Wet n Wild. En sjukt gammal Max Factor. Den här färgen är asfin, men jag måste nog slänga den här för att den är så himla gammal. Jag har haft den i 6 år eller något sådant. Det här är färgen 125. Den sista av ni som ligger här i är 2 läppstift som jag inte vet varför de ligger här i. Men det är NYX Full Throttle. Och det är en röd och en lila som ni ser. Jag har ett metalliskt matte liquid lipstick från Milani. En sista rödbrun från LA Splash. Det var alla liquid lipstick jag hade. Det gick ändå ganska bra att gå igenom dem. Jag trodde att det skulle ta 10 år och lite till. Som ni ser så är det läppglans som står näst på tur. Och jag kan faktiskt säga som så att ni har redan sett alla mina läppglans. Jag har väl typ något nytt ifrån Anastasia här i. Lite från Kiss. Men inte jättemycket nytt. Så jag tänker att vi hoppar över den så länge. Och så refererar jag till min halvkassa video som jag redan har lagt upp en gång på just läppglansen. Tänkte att vi kunde ta en liten snabb titt på läpppennor i alla fall. Och här är det blandat med både budget och dyra alternativ. Det här är mina favoriter, de kommer från Boxom. Det här är färgerna Incognito, Hush Hush och Dolly Danger. Och de här är sjukligt jäkla bra. Och som ni ser så har den som en liten pensel på ena sidan. Jag har använt de här i ganska många olika tutorials. Älskar dem. En annan favorit är Charlotte Tilbury i färgen Pillow Talk. Jag har ganska mycket olika från MAC här. Jag har Edge to Edge. Jag har Night Moth som är en mörkare. High Energy som är orange-röd. Rosy Rim som är typ persikorosa. Talking Points, en klar rosa. Och sen Whirl och Subculture. De är sjukt jäkla bra. De är lite torrare om man jämför med typ Boxom och Charlotte Tilbury, men de är väldigt, väldigt bra. En annan favorit är Audition ifrån Smashbox. Och den här har inbyggd pennvässare. Och det här är typ också en så här ultimat nude färg. Älskar den där. Och att den alltid är vässad är ju sjukligt behändigt. Då har jag ju ett par stycken från Isadora då. Och jag kan säga att jag älskar de här läpppennorna. De här är sjukt jäkla bra. De är vattenfasta. De finns i så extremt mycket olika färger. Amazing pigmentering. Amazing färger. De flesta finns även matchande läppstift till. Vilket gör livet så jäkla mycket bättre. Och de är sjukt krämiga. De glider på läppen jättelätt och det är liksom inget knussel med de här. En av mina favoriter, kaffekräm. Sjukligt bra läpppennor ifrån Kix Beauty. Det här är de första som de kom ut med. Här är nog faktiskt mina favoriter. De andra nya är också asbra. Och de finns i så mycket olika färger. Men jag vet inte, det är någonting med de här speciellt som jag... Alltså jag blir lite nostalgisk tror jag av dem. För det här var de första som kom. Och de... Alltså... De är så sjukt fina. Älskar den där. Den heter Dusty Rose. Det är typ en av de bästa färgerna. Här är lite vanliga Isadora läpppennor. Och här kan jag säga att Subtle Nude. Jag har nog dubblett av den för att den är sjukt fin. Den är amazing. Mandarin är också asbra för att det är typ en orange. Det är inte så många som har den. Nude Skin är sjukt jäkla fin. Jag har jättemycket random läpppennor. Jag tror inte jag ska gå igenom så mycket mer. Men jag har mycket NYX. Jag har jättebra från färg. Jag har Wet n Wild. Urban Decay. Den här är sjukt bra. Som heter Borderline från Bare Minerals. Deras Gen Nude, de nya. En till från Smashbox som heter Rosebud som är sjukt fin. Mer typ Bare Minerals och Urban Decay. Mer Isadora. NYX. En Kicks till och sen mer Isadora. Ursäkta, ett väldigt abrupt avslut här på den här videon. Men jag glömde tyvärr att spela in ett avslut. Hoppas att ni har gillat den här videon. Gör ni det så glöm inte att ge en tumme upp. Och glöm heller inte att prenumerera på min kanal. Och slå igång notifikationen. Ha världens bästa dag, kväll eller natt eller morgon. Eller när ni nu ser det. Ha det bra. Hejdå.